och välkomna tillbaka till min kanal. Jag vet inte riktigt hur jag ska rädda mitt hår. Det är väldigt fettigt och det är så här, alltså ni vet när det börjar klia. Så jag hade egentligen behövt tvätta mitt hår nu på morgonen, men jag ska duscha ikväll. Så jag får göra det då istället. Jag har sparat en sån här gammal sprutflaska som jag tänkte att jag skulle ha till håret. Se om jag kan rädda den med lite vatten kanske. Så, nu är det lite bättre. Nu är det i alla fall inte så här jättestort puffigt. Jag ska faktiskt ha en dag där jag ska ta och klippa mitt hår. För att jag har insett det här att jag tycker inte om när mitt hår bara är alltså helt samma längd. För just nu har jag liksom inga lager i håret, utan jag har bara min lugg som jag håller på att låta växa ut. Så jag tror faktiskt att jag ska klippa lite lager. Så att det liksom blir lite mer liv i håret. Jag har ganska mycket saker på min att göra-lista idag. Massa sådana små grejer som måste göras i hemmet. Och då kom jag på att jag måste slänga in en maskin med tvätt. Det är massa sådana här små saker som behövs göras idag helt enkelt. Här i hemmet lite tvätt, lite plocka undan, lite städa. Bättre här i köket. Jag ska städa här mer sen, men vi behöver gå med soporna och slänga lite grejer, för det står lite glasflaskor och sånt här, så det är lite svårt att rengöra. Sebbe sover fortfarande, så jag väntar tills han har vaknat och vi har ätit lunch och vi ska laga lunch här också, och då kommer det, ja, se likadant ut. Alltså stökarna gör så ner som fan när ni lagar mat, för alltså bara jag typ gör nudlar i det här köket så ser det ut som ett bombnedslag efteråt. Alltså det går inte att undvika. Här är alltid så jävla stökigt. Jag ska ta tryck till i köket för att vi har samlat på oss lite grejer här. För att mina föräldrar och min farmor och farfar, de var ju här för, ja, typ 2 helger sedan eller vad det var. Mina föräldrar hade med sig lite saker. Lite krukor. För att jag behövde krukor. Tyvärr så var typ alla för små. Det är jättesvårt att hitta den här krukstorleken som jag behöver. Och sen så en liten lampa och lite grejer. Så bland annat den här lampfoten. Den här är från min gamla mormor och gamla morfar. Jag har alltid tyckt att den var jättefin. Så jag har haft den stående i mina föräldrars källare. Tyvärr så är det ingen lampskärm till, så att jag behöver hitta det någon gång på second hand och försöka göra något fint. Men den här har jag tänkt att vi ska ha i sovrummet sen. Sen så är det då lite krukor, typ den här och sen så av min mamma så fick jag den och den. Jag tror de är från Rusta. Jag kom på en sak nu när jag bar iväg krukan, eller krukan, lampan. Den passar ju skitbra i hallen. I hallen är det rosa. Lampan är rosa. Det blir skitbra. Som sagt, en lampskärm bara. Så tror jag att den blir jättebra där. De här ska jag nog ha i hallen. Om jag inte hittar ett bättre ställe.
Eller om jag ställer dem där så länge. Alltså tanken idag är ju att jag ska göra om lite i hallen. För att jag har ju köpt några nya grejer och sånt här. Men... alltså jag vet inte, jag blev inte alls nöjd med hallen när jag gjorde om där. Jag är lite så här, jag ångrar färgen jag målade. Alltså jag tycker om rosa jättemycket. Men i min inredning, alltså jag trivs bäst med att ha liksom vitt, beige, lite grått och kanske lite brunt. Alltså så här ganska dämpat och typ jordnära toner. Det är vad jag tycker om mest. Jag vill inte så här få massa intryck av min inredning, utan jag vill bara att inredningen ska liksom finnas. Det ska vara praktisk, fylla en funktion. Det ska vara fridfullt att bara titta ut. Det ska inte vara någonting som liksom så här står ut och ger massa intryck. Jag tycker bara det är jättejobbigt och jag upplever det som stökigt. Även fast det inte är stökigt så gör jag det, och jag mår inte bra av att ha det stökigt runt omkring mig. Det påverkar mitt humör jättemycket. Så jag vet inte, jag får lite det av hallen. Så jag vet inte om jag kanske någon gång i framtiden kommer att måla om igen tillbaks till vitt. Det känns också som att det blir lite väl mörkt, för att det är liksom inget ljus som kommer in i hallen, för att det är mitt mellan två rum liksom. Så det känns som att det blir lite mörkt med den där rosa färgen. Men så här, jag känner liksom inte att jag får till det bra i hallen. För att eftersom jag inte trivs med färgen på väggarna. Och, alltså jag vet inte, jag känner inte, det blir inte bra. Och sen så här, jag skulle vilja köpa några grejer. Men jag vet inte vad jag skulle vilja köpa och vad jag skulle vilja ha. Men jag tror det hänger ihop med att jag inte trivs med färgen. Alltså jag har så många sådana här påsar nu för att, alltså... ingen köper ju vanliga påsar längre. Alltså så här, när man typ, folk kommer med grejer eller något sånt här, så är det typ aldrig någon som har en vanlig plastpåse längre. Utan alla har ju typ såna här. Och så får man 1000 såna här. Och liksom, det var jättebra att få såna här i början. När vi kanske bara hade en och vi kanske behöver 3-4 när vi handlar. Men nu har vi ju typ så här 12 stycken såna här påsar, och så många behöver inte. Så jag tror nog att vi behöver så här, när vi ska hem till någon, att vi tar med någonting och så får de få vår påse. Eller att någon får tillbaka sin påse. Snarare kanske hade varit bättre. Nu börjar det bli så här överfullt av såna här påsar. När jag målade rosa i hallen så råkade jag måla utanför på några ställen, så min tanke idag är att jag ska bara gå över de ställena med lite målarfärg så att det inte syns så tydligt. Jag köpte ju den här spegeln på second hand för ett tag sedan. Och den tänker jag att jag ska ha här i hallen. Och jag har velat lite så här fram och tillbaka. Om jag skulle behålla den liksom i den här träfärgen. Eller om jag kanske skulle måla den. Men jag tänker att jag behåller träfärgen. För att byrån är i trä. Den här där jackorna hänger i trä. Så jag tror att jag... håller mig till det. Jag har ju tänkt att den ska hänga här på denna väggen. Som ni ser, min tavelvägg är totalt förstörd. Men det är för att jag har behövt tavlorna på andra ställen, så har jag plockat ner dem och satt dem i bland annat sovrummet. Så alla tavlorna ska bort. Och så ska hänga dit spegeln istället. Jag tar bort alla spiken förutom det här. För jag tror att jag kan hänga spegeln där. Thank you.
spegeln. Nu ser det lite mindre stökigt ut på den väggen. Och sen en lite mindre färgglad tavla där. Sen så får jag se om jag kan hitta någon lampskärm till den någon gång. Vi är på väg till vaccinationsstället för att vi ska ta dos nummer 3. Jag är lite så osäker på var det ligger. För att det är typ i en bilaffär. Vaccinet är taget, vi ska in på Circle K. För vi gick ändå förbi där nu, så vi ska köpa en korv. Se vad jag hittar. Här har vi det. Vad tog du? Fröjkjortor. Ostkorv. Ostkorv, ja, jo, men vad riktigt. Och så tog vi raspberry. Raspberry. Jag tog en sån här vegansk. Oh, jävlar vad så som ringer. Men den var god. Ja, den var god. Var den? Tredje dosen tagen. Wow. Alltså det tog så lång tid. Alltså själva vaccinationen tog inte lång tid. Det gick rätt snabbt. Men att få komma in tog väldigt lång tid. Jag är så trött. Man var så trött när vi gick dit där. Och så här när man skulle stå och sitta och vänta efter man hade tagit sprutan. Så satt jag typ och bara... typ halvsov. Men sen så fick jag lite energi. När jag åt korven. Alltså det är så gott med korv. Jag längtar tills... när det blir lite varmare. Ute och man kan... Typ köpa en engångsgrill eller någonting och grilla korv ute och bara äta korv med bröd. Alltså det är så gott. Ja? Ja. Nej. Ja. Ja, det gör jag. Det var någon som swishade mig pengar igår. 50 kronor bara, så det var inte så här. Jättemycket. Och jag är liksom så här, alltså om någon skulle smsa mig och fråga och swisha tillbaka så hade jag typ inte gjort det. För att, inte för att jag vill ta deras pengar, men alltså jag har hört så himla mycket om olika scams när folk gör på det sättet. Så jag hade inte vågat swisha tillbaka, så det hade man fått lösa på annat sätt. Men de har aldrig hört av sig till mig, så jag vet inte om de typ inte har märkt att de har swishat fel eller vad som har hänt. Eller om de inte tyckte det var värt bara för att det var 50 kronor eller vad. Men det var lite så konstigt. Men så tycker jag lite så här också att man kanske kollar innan man trycker på swisha, för alltså det kommer ju faktiskt upp vem man swishar till. Och det kanske man får kolla lite noga innan man swishar. Kan jag ju faktiskt tycka. Det är men nej, jag är jätteobjärn. Ja, det har jag också. Nej, det har
Jo, men jag har väl också gjort vaccinet bra. Ja, men du får ju inte ord. Jo, jag har gett dem. Aj, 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 min vinda. Spänn håll. Jo, jag fattar inte. Nej, min arm, Sluta. Nej, du fattar på tecken, jag gör inte det. Men sluta, vi tar på varsitt tecken. Du, far åt helvete, kärring. Jävla batikhäxa. Alltså, vad fan, Sebastian. Jag ska börja kalla dig fula saker också. Vad då för något? Ja, det vill du inte Tova. Veta. Va? Fy fan vad du är elak. Ja, som du har varit nu i flera dagar mot mig eller? Jag har inte varit elak mot dig. Du har varit så jävla elak. Nej. Jo, varenda dag har du varit på mig. Du får inte äta av godiset själv, Siri. Nej. Du får vänta tills jag ger dig. Uff, vad äckligt det luktar. Hur kan ni äta det här? Alltså min bas har sett hemskt ut hela dagen. Och anledningen till det är den här jävlen. Alltså den... Jag köpte den här för att det här ska vara världens bästa kräm, mirakelkräm. Alla älskar den, bla bla bla. Jag har hatat den här sedan dag ett typ. Men jag har snart använt upp den. Så då behöver jag aldrig använda den igen. Nu kom jag på att jag skulle spela in en TikTok gällande hudvården. Men jag orkar inte. Men nu har det varit skönt i alla fall att fått vaccinationen överstökad. För att vi tog ju dos 1 och dos 2. Dos 2 tog vi typ i september tror jag. Och sen så, alltså först var det ju att man skulle vänta 6 månader emellan. Men de har ju sänkt det till 3. Först var vi så här bara, nej, men vi avvaktar med dos 3 liksom. Bara för att de höll ju på och bara, dos 4. Och man bara, hur många doser blir det liksom? Vi avvaktar. Men sen så har jag och Sebbe fått för oss att vi kanske ska åka iväg. Möjligtvis. Så, och då var det liksom så bara, ja men då kommer vi behöva vara vaccinerade ändå. Så det är bara lika bra att göra det. Så pratade vi om det igår och så... Så jag gick in och skulle boka tid och den här gången var det skitlätt att få tid. Alltså första dosen, andra dosen. Eller första dosen var jättesvårt. Vi direkt så här när vår åldersgrupp fick lov att boka tid och så skulle vi boka direkt. Och alltså vi vaccinerade oss inte ens här i Helsingborg för det fanns inga tider utan vi vaccinerade oss i Höganäs. Både dos 1 och dos 2. Men nu var det liksom så här över 1000 lediga tider och som sagt jag bokade igår och då fanns det tider. Alltså för den dagen. Det var typ inga tider som var tagna denna dagen. Så vi bokade igår bara för att få det överstökat gjort. Så förhoppningsvis så blir det sista dosen nu man behöver ta. Jag brukar göra så här när jag tvättar håret och jag gör det så här på kvällen. När jag sminkar så tar jag bara av sminket med oljerengöring och låter detta sitta på. Och så sköljer jag av det i duschen sen. Och sen efter jag har duschat så gå in med min andra rengöring efteråt, efter duschen. Jag ska bara ha i lite olja i håret. Ja, just det, nu kom jag på en sak jag hade behövt göra också. Jag märkte det nu när vi skulle gå och vaccinera oss så tog jag på mig min pälsjacka. Och de två första knapparna har alltså de har gått av. Så de sitter på ena sidan bara. Så det var bara en knapp som gick och stänga och det är lite störigt för att jag behövde gå och hålla jackan så här hela tiden för annars blir det ju kallt. Så jag hade behövt sy på dem igen. Men jag känner inte så mycket efter vaccinationen. De andra två gångerna så har jag ändå fått ont i armen. Alltså inte direkt men ändå. Ja, jag vet inte. Jag har lite ont i armen. Men nej, varken jag eller så bara liksom blivit dåliga när vi har tagit vaccinet. Alltså, vi har inte märkt av det alls. Idag är min retinoldag.
Just nu kör jag retinol en gång i veckan för att jag håller på att vänja in en ny produkt. Och jag köpte ju den här för ett litet tag sedan. Paula's Choice retinol. Och jag köpte ju den här jättelilla. Alltså det är så onödigt att köpa den. För att man får knappt någon produkt. Och den kostar ändå nästan 200 kronor liksom. Men jag har ju reagerat på Paula's Choice produkter innan. Alltså en direkt reaktion att jag har tagit på produkten och direkt har min hud liksom blivit typ illröd. Gjort ont, alltså så här. Så en del produkter som jag köpt därifrån har jag inte kunnat använda för att min hud har inte tyckt om det alls. Så jag var lite orolig över att det skulle hända med retinolen också. Men nu har jag ju använt den flera gånger och jag har inte, alltså jag har inte märkt någonting. Så att jag klarar av att använda denna. Så när denna är slut så ska jag köpa den stora. Och sen så ska jag alldeles snart börja använda den mer ofta än en gång i veckan. Alltså den har ju ändå hållit alltså några gånger. Den där lilla förpackningen, den kommer hålla några gånger till. Men det är liksom inte ekonomiskt att köpa den lilla, om man säger så. 5 ml är ingenting. Jag fick för mig så här i en liten, liten stund att det var fredag idag, men det är det inte, det är bara onsdag. Trött. Skulle vi packa ihop din dator idag? Sebastian Egersson. Jag är Sebastian Egersson. Skulle vi packa ihop din dator idag? Va? Men alltså, skulle vi packa ihop din dator idag? Vi kan packa ihop din dator idag, för Malmö sen typ klockan 9. Okej. Så vi imorgon. Ja, vi skulle inte packa ihop hans dator idag. Han har sagt det innan. Så vi packar ihop datorn imorgon istället. Han ska åka iväg och låna. Jag kommer att vara ensam hela helgen. Jag, Selma och Siri ska ha tjejhelg. Och så ska jag... Ja, kan inte mer. Det är ganska skönt att slippa det där. Men sen så ska jag ska vlogga i helgen också. Och sen så ska jag redigera. Så liksom det är ganska skönt ändå. Och ja, får vara lite själv när jag gör det. Jag funderar däremot på om jag kanske ska köpa det nya Sims packet som kommer ut. Men alltså jag vet inte. För alltså, nummer 1, jag är sur för att de inte släppte det när de skulle. Så jag var väldigt sugen på att köpa det och hade köpt det om det släpptes den 17 som det skulle. Men nu har det liksom blivit så här, alltså jag vet inte, det har varit helt konstigt. För typ så här, om man inte har varit på Twitter så har man inte ens vetat om att det typ blir uppskjutet och allt sånt här. Alltså man har varit så jävla dåliga på att ge ut information. Den enda anledningen till att jag vet att det har gått som det har gått är för att jag kollar på folk på YouTube som bygger hus. Och de har pratat om det i sina videos. Annars har jag inte vetat, för liksom jag använder inte Twitter. Men jag bara sur att de inte släppte när de skulle. Men sen så har det varit helt så här konstigt. För typ så här, alla som jag har kollat på som gör videos om Sims, de har ju liksom varit så här bara, ja alltså det är fett buggigt. Alltså det buggar hela tiden, ingenting funkar, det är jättedåligt. Och liksom så här, ja de har inte fått den slutgiltiga versionen av spelet. Förhoppningsvis har de ju fixat alla buggar och sånt nu inför releasen. Kanske därför de inte släppte den när de gjorde, för att det var alldeles för mycket problem. Men så jag är lite så här, ska man köpa ett pack som typ så här knappt ens funkar för att det bara buggar och har sig? Så jag vet inte om jag ska köpa den inte. Det kostar 199 kronor, så det är inte så här jättedyrt. Det är liksom, vad är det? Vad heter det? Det är inget gamepack. Jag vet inte. Jo, det är nog ett gamepack. Och så expansionspaketen brukar kosta typ 349 eller något sånt. Så jag vet inte om jag ska köpa det eller inte. Alltså jag vill ha det för att den nya världen ser skit... Alltså om ni inte tycker om Sims så är det här säkert skitintressant. Men ja, den nya världen ser jättefin ut och jag vill bygga hus där. Och jag vill ha simmar som bor där och sånt här. Och jag tycker om att det är så här typ medelhavstema. Jag vill bygga flera hus där. Den ska vara jättefin.
Vi kollar här. Jaha, nej, fuck! Jag tog fel knapp. Kolla så fint stranden här. Siri är så busig just nu. Så jag vill hitta henne uppe på köksbänken. Och där får hon inte lov att vara. Eller hur? Det vet du om. Jag har fått sätta den där för att Siri typ så här bet av tapeten här under. Om hon hade fortsatt dra den så hade hon börjat dra av tapeten i hela rummet. Så nu står den där. Så hon inte kan komma åt det. Vandal. Alltså hon är så stor. Alltså hon är dubbelt så stor som Sömma. Hon är så söt. Ja. Söt som en nöt. Söt som en nöt. Jag spelade ju lite Sims. Jag gjorde inget så här gameplay. Utan jag bara byggde lite på ett hus. Som jag tyckte blev ganska fint. Jag är inte färdig med det än. Men den nya Sims-världen var i alla fall jättefin. Nu är jag super trött. Jag hoppas att ni har tyckt om vloggen. Ni får det så jättebra, så ses vi i nästa vlogg på min kanal. Hejdå.